rommet. Hej, hej! Hej på er. Nej, men hej. Välkommen! Tack. Tja. Du är på väg fram och ska skaka hand, eller? Det. Ja. Jag kör en snabb sån. Vi gör såna här idag. Idag. Hur gör vi sen då? Akta, gör sakta. Akta så du inte gör illa dig på ringen. Yes. Hej, berätta vad du heter. Jag heter Filip Landeman. Jag är 27 år, kommer från Daglösen. Vad kommer du sjunga för någonting nu då? Egna låten. En egna låten. Ja, vad heter den? Den har väl ett namn? Kan vi inte bara säga egna låten? Eller heter den egna Nej. Låten? Jo, det gör den väl. Den heter Things That I Don't. Then tell me why I still waste my time on things that I'm dreaming about this girl and the love that she brings. But I know that she'll be gone when the morning bird sings. Don't be afraid and put your head in a hole. You see where I'm coming from. It's all about the soul. So take a deep look in my eyes and say, I love you. I love you. Baby, you know it hurts sometimes. And I hope that you gonna see me real soon. Yeah, and I hope that you gonna wanna be with me too. Yeah, we don't have to be. We don't have to be so cruel, no, no. If we don't have to be rich, babe, to get anything we want, then tell me why I still waste my time on things that I don't. Ja, förlåt, jag bara kom in och började sätta och lyssna på låten mer så här. Det är ett nej. Mm. Jag blev inte berörd, Filip. Så kom det ett nej från mig. Ja. Mm. Lycka till. Tack för att du kom. Ja. Okay. Ha det bra. Samma. Hej. Hej, Filip. Tack, Filip. Tack.